Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Amazon Beauty, deras adventskalender, och det blir en first for me. Jag beställde den här från inte den svenska Amazon, utan den brittiska. Jag behövde dock inte betala någon tull, och den har varit borta i typ sådär, typ sådär 2 veckor. Så att jag trodde inte att den skulle komma, jag till och med fått tillbaka pengarna från den. Men idag så bara kom den till mitt hem. Så vi ska alltså öppna Amazon Beautys adventskalender. Den här har tidigare år varit otroligt bra, men jag har inte fått tag i den tidigare. Men jag har ingen aning om vad som är i den idag. Så idag ska vi alltså öppna den, och om du inte vet vem jag är, heter Margareta. Och året runt så gör jag skönhetscontent, men så här års öppnar jag otroligt mycket skönhetsadventskalendrar. Så att jag hoppas att ni är redo och vill hänga med. Idag ska vi alltså öppna Amazon Beauty. Låt oss hitta lucka nummer 1. One står det på den här. Låt oss hitta den. I lucka nummer 1 så är det från Nip and Fab, deras Illuminate Vitamin C Fix Face Mask. Det här är alltså en sheet mask ifrån Nip and Fab. Det är ett ganska billigt märke, och Nip and Fab ägs av samma märke som eller Rodeol, det märket, hudvårdsmärket, äger också Nip and Fab. Jag vet inte om det är något företag som äger dem båda, whatever. Och det är väldigt många som brukar snacka om att ingredienserna är väldigt, väldigt lika mellan Nip and Fab och Rodeol. Vilket är väldigt vanligt när ett företag äger varandra eller så. Superkul, jag har testat ganska mycket från Nip and Fab och tyckte om det. Kul med en liten sheet mask, I love that. Lucka nummer 2 ska vi nu ha. 2-2-2, 2-2. Oj, oj. Låt oss hoppas att den här är bra nu då, hörni, i kalendern. I lucka nummer 2 så har vi i alla fall något större. Jag älskar CeraVe. Ifrån CeraVe så har vi fått deras Reparative Hand Cream. Jag tror inte att jag har testat den här. Jag vet inte ens om den här säljs i Sverige. Det här blir ju, antar jag, produkter som finns mer på den brittiska marknaden än den svenska. Men jag tror aldrig att jag sett den här innan. Men CeraVe är ett av mina favorit hudvårdsmärken. Och det är ett ganska basic hudvårdsmärke, men som verkligen gör det som de säger att det ska göra. Jättespännande, jag älskar handkrämer. Väldigt viktigt att ha, alltså mina händer är katastrof nu. Jag har gått igenom ganska mycket ångestspill, och jag har gjort illa mig. Jag har så att mina händer behöver det som den behöver. Lucka nummer 4, nej. Lucka nummer 3, lägg av. Det är något tyngre i den här, kanske inte ska skaka dem så. Ett nail lack ifrån Nails Inc. Be Your Incredible Self Nails Inc. London i färgen Tate. Alltså en mörkare röd. Det är inte riktigt en true red, för att det var snyggare de här hade varit till den här sminkningen. Eller om ni undrar vad jag har på ögonen, så är det de här nya pigmenten ifrån Gloss Gods Duochrome. De är unbelievable. Men gud, vad fin. Super pretty color och full size. Nu är det 4. Vilken är er adventskalender favorit? Har ni köpt i den kalendern eller? Det här är ett märke som finns på Lyko numera, och jag vet inte om man säger Trina, Mina, whatever. Och det är The Moisturizing Primer. Jag älskar det, den är fullstorlek. Jag älskar moisturizing primers. Jag som är torr behöver all fukt jag bara kan få och använder dagligen en återfuktande primer. Ska absolut spara den här. Full size. Och det här märket finns som sagt på Lyko. Jag har faktiskt tittat på den här tidigare. Så jättekul. Har ni hittat era favoritkalender än? Börjar ni bli trötta på dem? Har ni köpt dem ni ska köpa? Den här är som sagt slutsåld. Så den här kan ni kanske inte köpa då. Jag vet inte hur det ser ut riktigt nu. Men den har varit slutsåld. För när den här har kommit bort till posten så försökte jag beställa en ny. Men det gick inte. Så att jag tror inte att det går nu heller. Men ja, är ni nöjda med era val? Lucka nummer 5. Oj. I lucka nummer 5 så är det Aussie, alltså från märket Aussie, deras SOS Repair Treatment Shot. Och jag tror att det här är en Apply onto damp hair, massage gently from mid-length to ends. Så det är som en leave-in behandling för längderna i håret. Kul, jättefin förpackning. Kul. Lucka nummer 6. I lucka nummer 6 så har vi ytterligare en Eye Mask ifrån Belay, deras Eye Mask Brightening with 24 Karat Gold. Exciting, with natural collagen, hyaluronic acid och vitamin E. Har inte testat det här märket överhuvudtaget, jag har ingenting att säga, förutom att förpackningen är supersnygg.
Den här kalendern betalade jag 1038 kronor för. Och det var med expressfrakt, som inte då blev express. Så jag har ju fått tillbaka de pengarna oavsett. Men 1038, så under 1000 kronor. Och det är ett ganska schysst pris. Än så länge känns det ju som att de kommer hålla uppe sin standard. Lucka nummer 7 i alla fall går in i. Vi får se. I lucka nummer 7 så har vi från L'Occitane. Jag har ju öppnat och pratat ganska mycket om L'Occitane i år. Det här är deras Amand Hand och Nail Care. Det är lite så här, vi har haft 7 luckor och vi har redan 2 handkrämer. Men vem är jag att gnälla över det? Vill ni höra mina åsikter om L'Occitane, så har jag som sagt 2 av deras adventskalender öppnade på kanalen. Och 2 från förra året och något år innan dess. Någon året innan dess menar jag. 8! Oh, de här är jättefina! Ifrån Elfs har vi fått deras Liquid Glitter Eyeshadow. Jag har beställt Elfs adventskalendrar, jag hoppas att de kommer snart. Men det här är alltså en glitterskugga som är skitfin, jag har flera såna här färger. Alltså de här är så himla fina. Och det här ser ut som en riktigt så här sparkly gold champagne som jag tror att jättemånga kommer tycka om. Nice! Var det 8 eller? Det kan det ha varit väl? Då är det dags för nummer 9. I lucka nummer 9 så är det en fullstorlek till håret, och det är från märket Schwarzkopf, som inte har en kalender i år. Jag vet att det är många av er som har frågat, men de har ingen i år. Förra årets säljs i år också, men de har ingen ny för i år. Det här är i alla fall Schwarzkopf's Got to be Powderful Volumizing Styling Powder. Mitt favorit, nu håller jag på att riva penslarna som jag använde tidigare för att inte jag tittade. Jag använder gärna det här. Det här är Unite Expanded Dust Volumizing Powder. Den här är ganska dyr, men de är ju så otroligt dryga. Men jag har ett gammalt, det måste också vara Got to be, eller du vet den här lilla röda, det är dustigt. Är det, det är inte Got to be, men är det Schwarzkopf? Små dustigt flaskorna, jag tror det, de är ju helt fantastiska. Så jättekul, superfin förpackning, den här måste jag nog behålla och testa själv känner jag. Var det 10? Nej det var 9 va? Det är tur att man inte har någon, ja, det är ganska sent när jag spelar in de här. Och jag ville bara öppna den här kalendern idag. Det här är, i alla fall en annan typ av produkt. Ni vet att jag inte brukar tycka om de här produkterna från This Works. Det här är deras Stress Check Mood Manager Aromaterapi. Jag brukar inte gilla den här typen av produkt, för jag tycker att det liksom luktar röv. I don't even know what it is. I'm not keeping it. Bye. Luktar röv. 11. Är det dags för? I lucka nummer 11 så har vi, det här är faktiskt en jättefin formula, jag har inte den här färgen heller, vad roligt. Det här är Cream Puff Blush Matte från Max Factor. Och det här är i färgen Stunning Sena. Och den här färgen har jag inte, min favoritfärg från den här är någonting rose. Jag kommer inte ihåg nu, men den här ser ut som en superfin terrakotta. Jättefin, ska 100% behålla den. Jättefin. Kul med full size på en sån typ av produkt också tycker jag. Gud vad varm den här typ läderskjortan är. Framför de här lamporna. Vi har då 12, den här är stor och tung. Det är någonting bra i den här tror jag. Okej, det här är också från Niles Yard. En aromatic foaming bath. Och jag hoppas inte att den luktar alldeles för mycket av det här som jag pratade om innan med This Works. Det är ju det här lavendel, lite örtigt och så. Men ändå ganska fräsch och inte så jättetung. Jag vet inte hur den här skulle kännas i badet. Jag tror inte att jag kan, alltså för det första så har vi inget badkar just nu, så jag kommer inte spara den av den anledningen. Men jag vet inte hur stark den här skulle bli i dusch, eller i badet. But I'm not angry about it, förlåt för det, minirapen, jag dricker Pepsi Max. Det behöver jag när jag pratar så här mycket. Lucka nummer 13 är det dags för, den är också tung. Där har vi ifrån Maui Moisture Hair Care, deras shampoo. Jag gillar inte när man får bara shampoo, jag vill ha balsamet också. Åh jävlar vad gott den luktade dock. Luktar sjukt gott. For dry damaged hair, coconut oil, chia butter och macadamia oil. Aldrig testat någonting från märket Maui. So I don't have anything to say, I'm sorry. We got a beauty blender, eller vi har en Miracle Complexion Sponge från Real Techniques. Och det här tror jag är en av deras nya. Den har som en liten Instagram logo typ, eller en kamera längst upp, jättegullig. Det här, jag vet inte om de har gjort om de här någonting, men den känns väldigt mjuk. Det här tror jag som sagt är deras nya format, Real Techniques. Kul, med full size
svamp eller så. Det tycker jag är jättekul. Det är någonting som jag tror att många av oss använder eller kan få användning av liksom. Lucka nummer 15 är dags för. Och i lucka nummer 15 så har vi Elemis Pro Collagen Marine Cream. Alltså det här är en fantastisk kräm. Hela Elemis Pro Collagen Marine serie är väldigt populär. De är väldigt ofta med i kalendrar, så jag vet inte, jag kan inte räkna hur många såna här, både i full size och i den här storleken. Det här är ändå 15 ml, så det är en bra storlek. Jag har fått genom åren, men väldigt populär. Ni var, brukar vara väldigt väldigt taggade på Elemis, och de har några av mina absoluta favoritgrejer i sitt sortiment. Så att, ett jättekul grej att få lite Elemis. Sedan är det 16, va? Han är också stor. Åh, ifrån Nivea så har vi fått deras micellär vatten for sensitive skin. Jag är ju inte, vad ska man säga, en frequent user av micellär vatten. Jag gillar en tvåstegsrengöring, alltså en oljerengöring i botten som löser upp allt smink, allt solskydd och sånt. Och sen en vanlig gel eller mossig eller cream cleanser efteråt för att liksom rengöra huden. Med det sagt så finns det en time and a place för micellärvatten. Om man är iväg, om man vill att det ska gå väldigt fort. Jag har också, när jag var lite yngre och festade lite mer, då hade jag alltid det här vid sängen. Så att när jag kom hem och väl kom till sängen, bara sminket, då kunde jag i alla fall få bort allt smink. Det kändes i alla fall alltid bättre. Nu för tiden skulle jag aldrig gå och lägga mig utan smink. Alltså det, jag skulle behöva vara så jävla shitfaced full för att inte tvätta av mig sminket. Och då skulle inget micellärvatten rädda mig i hela livet. Men kul, jag gillar i alla fall Niveas såna här vattenprodukter, vad ska jag säga, i såna här flaska jättemycket. Mina favoriter är de i svart flaska, de är jätteeffektiva om ni vill ha micellärvatten. I'm just saying. 17. Den är också tung. Okej, okay. Det är bra, det är bra. Den landade i korgen framför mig. Det här är en body wash med lavendel igen. Fate in nature. Lavendel och geranium. Åh, fy. Det tog lite tid innan doften kom. Och fy, nej, den pratar vi inte om. That's not my dream. Why all the lavendel though? I lucka nummer 18 så är det också ifrån Trina, Mina, whatever. Och det är en color pen eyeliner. Det är alltså en grön flytande eyeliner. En militärgrön, det hade matchat så jävla bra med det här som jag har på mig. Kul grej, men jag tror kanske att en grön eyeliner inte riktigt är vad alla vill ha, eller? I don't know. Jag måste nog säga att jag hade lite högre förväntningar på den här. Det kan fortfarande, it can still come around. Men jag hade nog lite högre förväntningar för att folk har sagt att det här är några utav dem. Alltså jag har verkligen sörjt att jag inte har öppnat de här tidigare år. Men, vi får se, den kanske återhämtar sig. Du har ett till glitter ifrån samma företag som tidigare. Nails Ink, och det här är ju fucking fint. Det här är Santa Monica Beach. Det är typ, ja det är så fint. Glitter, glitter, glitter. I love glitter. 20. Den har vi ifrån Elizabeth Arden, deras Anti-Aging Intense Repair Daily Serum. Och det är inte en stor flaska, fast den var inte jätteliten heller. 5 ml. Det här tycker jag är tråkigt. Elizabeth Arden är väldigt ofta med i kalendern, och det är alltid såna här små grejer i. Det är nog egentligen ett ganska OK-märke, ett ganska roligt märke. Men tråkigt att vi alltid får så små. Jag skulle liksom tyvärr inte få för mig att testa såna här små. Vad ska jag göra utav 5 ml? I'm just saying. Jag kanske är bortskämd och ni kanske inte alls resonerar på samma sätt. Men jag kan inte låta bli. Det här är 21, och där har vi ifrån samma märke en gång till, Trina Mina The Eye Primer. Alltså jag älskar att det är fullstorlekar, och jag älskar de tre produkterna som det har varit. Alltså det är ju, nu ska vi se här, jag har en liten korg framför mig som jag börjat lägga sakerna i. Moisturizing primer använder jag varje dag, ögonskuggsbas varje dag, och det här är en grön eyeliner som jag skulle älska, så för i mitt fall så skulle jag inte alls angry about it, det är jättekul. Men lite otippat att det är tre från samma märke igen, men det kanske inte är det, jag har ingen aning om hur Amazon lägger upp det här liksom. Amazon är ju så himla stort liksom, det finns ju allt där. 22 i alla fall, där har jag ingenting i. 22 är tom. Jag kan ju inte klaga heller, för att jag har ju fått den här kalendern gratis. Men det var ingenting i 22. Det ska ju vara någonting där, måtte inte det vara en av de bästa då. I lucka nummer 23 så är det från Biore, så har vi fått deras, oh nej. Det här är en sån här mask som man kan, du vet, dra av. Och det är rose quartz och charcoal. Perfect for oily skin. Jag skulle aldrig gilla en sån här mask.
alls faktiskt. I don't like it. 24 då. Låt oss. Det är en Foreo. Det är i och för sig en baby Foreo, men jag är glad att det inte var den här som saknades. Jag har en fullstorlek Foreo, men det här är en liten Luna Play. Det här är alltså inte en laddningsbar, för det här är väl den minsta sorten. Det finns en liten som också är laddningsbar, men det här måste vara den som inte är det. Och det är, jag älskar min Foreo. Alltså älskar, älskar, älskar min Foreo. Men jag har en. Och jag behöver inte de här små, inte ens för att resa. Utan det är så smidigt att ha med sig min vanliga Foreo, så det har jag gärna. Men om man aldrig haft en Foreo så är den här storleken jättebra att testa om man gillar konceptet. Det måste jag säga. Jag tycker att den här kalendern är okej. Med tanke på att den är ganska billig. Jag tror att den kostade som sagt typ 900 kronor. Eller strax där under. Eftersom jag betalade för expressfrakt. Så tycker jag att den här är ganska schysst. Personligen så hade jag varit lite besviken bara av det faktum att två nagellack som jag typ inte kommer använda, även om färgerna var fina, och väldigt mycket lavendelsaker, och det saknades en grej. Men generellt en ganska trevlig kalender, måste jag säga. Vad tycker ni om innehållet i den här? Jag måste säga att det är ganska mycket fullstorleksaker. Jag gillar också att det är svampen, jag gillar den där glitter ögonskuggsgrejen. Alltså den kanske inte är så jävla pjåkig ändå. Skulle du ha blivit glad över den här? Jag måste ju medge att nu börjar jag få en sån här, jag börjar komma dit nu i kalenderöppnandet att det är så här, jag vet inte vad som är bra och dåligt längre. Allting är bra och allting är dåligt, jag kan inte sätta saker i en kategori längre, det är sjukt svårt. Berätta för mig vad du tycker om innehållet i den här kalendern. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i nästa video.